Kör fiskekonkurrens. Flaskfisk på en timme. Driter i karfisk. Bara flask antal. Premie. En dram. Skamdram. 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 Ja, vi snurrar, vi stång, vi är snälla. Och nu var fisk. Stöldstopp i styr. Yeah, utan stangring. När ska vi komma oss ut? Kaffen är färdig och... Kaffe, jag gillar kaffe. Kaffe är gott, kaffe är gott. Det är gratt. Nu ska jag fiskas. Med oss här idag så kör vi ganska kraftiga stänger. En 28 grams luk. 2-12 grams. Det är detta här som är intressant. Ja, nej, okej. Vi har inte allt. Nej! Okej. Där. Vad var fisk? Åh, vi åker sill. Makrell. Makrell, fick jag makrell? Ja. Ja, men det är fin långfisk. Säg. Förnöjd du må väl? Okej, Mava 2, Nuffe 2, Egg 1. Mava fisk. Små fisk. En fjärde då, Mava. Ja. Ja. Där ja, där är han. Fin hang. Ja, ta vara på. Ja, fisk. Häftig. Begge to fisk. Vi plock den bara grunnen, tror jag. Ja. Det var små fisk, og jeg hender på små. Her, jeg. Krise. Fuck dette. Nei, altså... Vi har nå fisket... vi har nå fisket litt, og nå ser det ut som vi får faktisk fisk. Krista holder på med noe her. Ja, nå er det bra. Så her, ja. Fy faen for en fangst. Fiskerapport, mamma. Biter. Ikke en eneste stor fisk. Det er bare små fisk. Og så er det jævlig kaldt på hærene nå. Jeg synes det i hvert fall er litt kaldt. Ja, ja. Lyr. Få se. Få se. Nuffe opp i fire, Marve fire og jeg i fire. Veldig. Det er veldig bra. Sånn er de store da. Der! Oi, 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 oi! Fy faen! Er det god snell, Mave? Det går dette her. Han er nok minst over kiloet. Ja, sliten nå. Er du krøk av? Ja, han er kjekset. Lol. Nei! I øyet, ja. Ah. Oi, det var jo... Minst en kilo. Minst en kilo, det er det. Kilo. Ja, ja, lett utstyr. Bra det. Marve vant fiskekonkurransen. Skamdram som premie. Den beste skamdrammen. Fruefiskeren. Vant med fem fisker. Fem stykk. Fem stykk. Meg og Nuffe er fire. Ja. Ja. Fire, fire, åtte, fem. 13. 13 fisk. 13 fisker på en time. Det er jo... ganske dårlig. Ja, det er ganske dårlig. Wow. Kjør fiske. God jul. Jeg er i kjempeform.